Varmt välkommen till Aktiespararnas stora aktiedag i Stockholm och live-studion. Mitt namn är Lars Håkansson och jag jobbar för Aktiespararna Event. Här under dagen så har vi ett antal spännande personer som jag har bjudit in. Och nu har vi Erling Löken Andersen från ett bolag som heter Journey Group. Och du är ordförande där. Stämmer. Och ja, ni heter, ska heta Journey Group, men ni har hetat något annat tidigare. Berätta. Ja, idag så heter vi Omega Media. Vi är ett norskt bolag registrerat i Oslo. Och vi önskar att komma in på den svenska marknaden och det danska och utvida vårt nordiska footprint. Mm. Och i den anledningen så önskar vi rebranda vårt bolag till Journey Group med ett svenskt headquarter. Mm. Här i Stockholm? Ja, det stämmer. Ja. Vem är era kunder, Erling? Alltså vi jobbar med riktigt stora kunder, vill jag säga. Alltså typ PlayStation, Coca-Cola, Manpower och sånt. Och vi hjälper dem med digital marknadsföring. Så typ Facebook, Google, LinkedIn och alla de nya medierna som finns. Mm. Hur länge har ni varit igång? Vi blev etablerade i 2013 och vi har erfart väldigt god växt varje år sedan det. Mm. Så i år omsätter vi för ungefär 17 miljoner och över 20 miljoner nästa år. Mm. Ja, det är en snabb tillväxt. Ja. Absolut. Berätta lite gärna, vad har din känsla av den här digitala marknadsföringen? Hur mycket kommer den så att säga att ta över den tryckta annonseringen och så vidare? Alltså det vi ser är att detta är ett kämpemarknad och folk flyttar väck från de traditionella medierna som TV, radio och print och alla ska ju online. Mm. Problemet är att det finns många bolag som jobbar med digital marknadsföring men inte så många som är goda. Och det är där vi önskar att komma in och hjälpa våra kunder med att växa och få fler salg online. Så vi ser för exempel att TV-annonsering är fullbokat akkurat nu. Mm. Och det har ju sammanhang med att det är färre och färre som ser på TV och ser på radio, och lyssnar på radio och läser avisen och sån typ av ting. Alla flyttar in på Facebook, de flyttar in på digitala flator. Och det är där konkurrensen om de nya kunderna står. Mm. Hur stor är marknaden då, upplever du? För er? För oss, alltså jag menar att en realistisk omsättning för oss ligger på 100-200 miljoner i året. Så det är liksom vårt potential på kort sikt, 3-4 år. Fem år kanske. Mm. Men jag tror totalmarknaden för digital marknadsföring och tjänster relaterat till det är på många miljarder varje år. Men du har växat till 100-200 miljoner i omsättning. Det är ju en fantastisk tillväxt. Kommer det att ske, tror du, enbart organiskt eller är ni intresserade av att köpa upp kollegor i branschen? Alltså för att komma till den nivån så tror jag att vi är avhängiga av att göra förvärv inför den svenska marknaden och danska marknaden. Så vi önskar ju att köra en IPO nu, bland annat för att hämta in funds så vi kan växa både organiskt och via förvärv. Och kanske betala med aktier också då? Kanske betala med aktier, absolut. Mm, mm. Det är väldigt intressant. Har ni redan spanat in objekt som ni vill ta in i familjen i Sverige och Danmark? Ja, vi har ett objekt i Danmark som vi har en intentionsavtale med. Så förutsatt att vi lyckas med vår IPO så vill vi kunna göra ett förvärv väldigt kort sikt i Danmark. Mm. Spännande. Ja, om vi pratar om drivkrafterna då på marknaden, vad är de tycker du hos er? Alltså drivkrafterna? På marknaden, vad är det som styr det här att man går över från print till den digitala marknadsföringen? Ja, jag tror det... Kommer det in nya aktörer som vill ha digital marknadsföring som inte har haft någon tryckt marknadsföring alls kanske? Absolut. Man ser ju särskilt för den branschen där vi opererar så är det ju e-commerce som växer jättemycket. Aktörer som Zalando och de aktörerna. Om man har nya heldigitala aktörer som för exempel en av våra kunder som heter Axo Finans. De är både i Norge och Sverige och de jobbar inför snabbelån och privatlån och den typen av ting. Och det är en aktör som är heldigital och som har behov för digital marknadsföringstjänster på nätet då, primärt. Mm. För det är där man ser att kunden är. Hur
är konkurrensen? Du var inne lite grann på att den var mördande, men är det olika konkurrenter som spelar i olika nivåer liksom? Ja, ja, absolut. I detta marknaden så är det de stora killarna som dominerar. Så det är primärt två sällskap som är riktigt stora. Dentsu Aegis som kom från Japan, registrerad på Tokyo-börsen, och Group M som är registrerad på New York-börsen. Och de är etablerade i mer eller mindre varenste västliga land, också Norge, Sverige, Danmark. De har ju sina digitala marknadsföringsspecialistbyråer som vi måste konkurrera med varje dag. Mm. Och de är jätteduktiga. De har obegränsat med cash. Så vårt konkurrensfortrinn ligger i att vi är mindre, mer personliga, och vi ska vara bättre än dem när det gäller kompetens och leveringskapacitet. Mm. Så det är vår forte. Mm. Vem är din drömkund? Min drömkund är väldigt sista, vi har jobbat väldigt mycket inom bank och finans, så en av mina drömkunder har vi ju allerede idag. Det är Ikano Bank, svensk bolag. Har behov för att komma på toppen av Google när man googlar förbrukslån, snabblån, privatlån, de typ av ting, men också typ som bolilån och allt möjligt sånt. Alltså över 80% av alla som ska köpa en vara eller tjänst idag går först på Google. Över 80% oavsett vilken bransch du är i. Och det visar viktigheten av att vara på topp i Google. Och där för exempel har vi gjort på ett Ikano Bank. Jättetrevlig kunderejse. Där de har fått fantastiska resultat och hundrevis av kunder ut i den andra änden av vårt arbete. Mm. Är det så att kunden kommer till dig och dina kollegor och säger att vi har en idé, vi vill göra det här, eller är det snarare som så att hjälp oss med att utforma en kampanj, eller vilket erbjudande har ni där gentemot kunder? Vi jobbar, alltså nu i det sista så har det kommit en kallad kampanjtype som heter Always On. Och det är att för så i den traditionella medievärlden så tänkte man väldigt kampanjstyrad och kampanjorienterad och tänkte okej, detta är vår julkampanj och detta är vår höstkampanj och sånt. Men faktum är att kunden är på nätet varje dag, varje timme, ett helt dygn. Så för väldigt många av våra kunder så tänker vi always on. Alltså man tänker man måste alltid vara on när kunden söker. Så väldigt mycket av vår jobb handlar om den typen av kampanjer, men vi har också självklart alltså med typiska kampanjer, Halloween, Black Friday är ju jättestort inför e-commerce på nätet. Så självklart väldigt många av våra kunder tänker fortsatt kampanjorienterad. Hur ofta måste man då så att säga byta budskapet på det digitala i marknadsföringsområdet? Alltså sån vi jobbar att vi jobbar ju på daglig basis med att optimalisera kampanjerna och kampanjbudskapet och öka konverteringen. Det är vår främsta jobb. Så du kan säga vi byter budskap varje dag. För vi prövar och testar, se om det funkar. Om det inte funkar så gör vi ändring. Så det är en sån iterativ process med alla våra kunder. Stort tack Erling för att du ville komma och gästa oss i studion. Tusen tack. Ja. Och nu fortsätter våra presentationer, och i sal 1 kan ni lyssna till Idogen, och det är då Lars Hedbys som presenterar med moderator Erik Hugosson. I sal 2 Offzone med vd Per Wahlberg och moderator Linda Wikström. I sal 3 har vi B3 Consulting Group med vd och koncernchef Sven Uthorn och moderator Anders Elgemyr. I sal 4 har vi ProLight Diagnostics med vd Maria Holmlund och moderatorn heter Ulf Boberg. Välkomna tillbaka om en halvtimme, då har vi nya gäster. Tack.